kära vänner, nu så ska jag bli få tala om för er hur man löser alla situationer i sitt liv och det som sker. Och den här metoden passar bra för mig och lika bra för er. Om det skulle vara så att man är lite missnöjd med någonting, är det inte tvunget att i nöden och i sorgen vandra kring. Bara leta upp den som är skyldig och slå på en höger sving. Slå ner, slå ner, slå ner, slå ner. Det är den allra bästa lösningen på varje trivialitet. Om det skulle råka vara så att någon trampar på din fot, eller kanske ännu värre skulle kalla dig för idiot, eller när du diskuterar politik och någon säger mot. Slå ner, slå ner, slå ner, slå ner. Ett mycket fint beteende som visar på en manlig mogenhet. Klar. Och slå på någon jävel så han går i däck och sover några dagar. Alla kontroverser löses på så sätt utav en riktig kar. Slå ner, slå ner, slå ner, slå ner. Vi måste lära våra barn att visa mera ädelmodighet. Som visar på en manlig mogenhet.